20. Det var både fotboll och ishockey den här söndagen. Pia Mäkipäri, kvinnlig tekniker på Radio 7, ska sätta upp utrustningen för den viktiga matchen mellan Elfsborg och Oddevold. Och det är mycket som ska stämma innan kontakt är tagen med Ryavallen. Och i den här matchen så var det både en kommentator och en bisittare. Och Pia, hon håller då på att sätta upp all utrustning och sen kontrollerar hon genom brudarmossen och häglaresmasten i Brås att Radio 7 är i kontakt och att Sport 17 kan starta sin mammutsändning. Och det börjar med att Elfsborg springer ut på Ryavallen för att spela fotboll. Ja, och förutsättningen inför matchen är då följande. Enkelt och lätt att Örgryte måste tappa poäng och Elfsborg måste vinna. Och på Ryavallen sitter PG Johansson och har med sig Jan Mak. Och PG, du har pejlat in stämningen. Hur är det där borta? Ja, det är ganska mycket folk på Ryavallen. Det är ganska fint väder. Och Jan, vad tror du om den här matchen idag? Det är klart att det är nervigt för bägge lagen. Jo, på ett sätt. Men jag tror att det finns ingenting att förlora helt enkelt. Det är mycket att vinna. Och jag tror att det är där det ligger. Och så är det en bra gradmeter vad Elfsborg går för. Nu är det idag sista chansen. Satsa framåt. Håll kontroll på motståndare för på kontringar och försöka skrapa de poängen som behövs. Ska vi säga att i Oddevold så spelar man med Magnus Kihlstedt i mål och så framåt då med två stycken med Micke Fahlén som spjutspets som har gjort 11 mål i serien så här långt och Ulf Johansson. Och övermannen då heter Christer Mattiasson, 20-åring i Elfsborg som är det stora utropstecknet i division 1 i år tillsammans med Henrik Larsson i Helsingborg. Den är Christer Mattiasson som före matchen fick två stycken hattar för att han har gjort två hattrick i höst. Han har alltså tillverkat hela 18 mål. Tack så länge PG Johansson och han som bisittar idag, alltså Jan Mark. Du lyssnar till Sport 17 från Radio 7, klockan 1:01. Vi ska till Kinnahallen, basketligan.